sparka bakut och göra något sjukt. Släcka fyren på berget som räddade liv och smita från smällen med 7 mila kliv. Jag kommer inte hem ikväll om jag känner mig själv. Låt oss ta Tröjor. Är det du som har dem? Ja. Grisunge. Hälsa Forsland att jag älskar honom och att jag är död. När jag vänder och springer långt härifrån, ser mig som saknar en förlorad son. May it be an evening star. Jag är redo båten! Shines down upon Hej! you. May it be when darkness falls, your heart Ta en egen båt! will be Du kan ju inte simma! Jag vet inte för man har provat liksom. walk a lonely road. Skyll dig själv! Oh, how far you are Wow. from home. Morning air Hurra! would believe and will find your way. Vad är det här? Släpp mig! Jag trodde det var en fisk eller något! Jag visste att du skulle rädda mig. Jag vet att vi var ovänner i början, men nu älskar jag dig. Och det finns inget du kan göra åt det. Men Sam! Jag älskar dig med! Men inte på det viset! Så håll käft! When the night is overcome, Fan vad kallt det är! they rise. Grabbar, kom hit. Vad fan? Var är Boromir någonstans? Legolas dödade honom. Bra jobbat Legolas. Du agerar alltid för hur du tänker. Men du tänker aldrig. Seriöst. Nu letar vi efter Merry och Pippin. Nu blir det löpa av. Frodo, hur kom vi hit upp? Jag åkte ju båt nyss. Jag använde teleport. Nej, det gjorde du inte alls. Jo! Det gjorde jag faktiskt, visst det. Älskar du mig? Nej, inte det minsta. Du skojar va? Visst. Nej.
Sluta väl följa mig! Där skojar du, va? Frodo! Vänta på mig!